Jag säger bam. Jag måste vara fram. Och du måste orka. Du måste torka. Upp allt som vi spilt. Allt det som kanske är skilt oss från andra redan långt innan du och jag hade varandra. Stäng av alla jävla notiser, de ligger bara och skvalpar som tradiga teaser. Sen var det något som bara brast. Vaggade runt i någon bar last. Och allt det bara ligger och är exakt samma trigger. Sen har vi det där med ett upplösningstillstånd. Allt samlat i någon emotionell fond. Helt utan utdelning, men en jävla massa beredning. Åh nej, jag är inte korkad eller dum. Men kanske lever jag i ett eget fantasirum.